Fredrik, på söndag så kommer vi att tända det andra adventsljuset. Ja, precis. Och vad innebär det liksom? Ja, det är ju 4 söndagar i advent och vi närmar oss jul. Och adventstiden, advent betyder ju ankomst. Precis. Att vi väntar Jesu ankomst. Och man talar ibland om Guds 3 advent. Ja. Där det första adventet är ju när Jesu ankommer, när han föds. Ja. Alltså vi firar på jul. Medan det andra advent, då handlar det om att Guds ankomst är här och nu. Ja. Gud är här nu genom sin heliga ande och drar oss till sig. Och det tredje adventet, det handlar om Guds återkomst. Hans återkomst i härlighet en gång. Och man kan säga att det andra söndagen i advent handlar just om det tredje Guds advent. Aha. Om att Guds rike är nära. Lite som var temat ändå på, det var domsöndagen som temat också var lite det där med riket, ja, som ska komma. Liksom. Just det, andra söndagen i advent påminner ganska mycket om domsöndagen. Men det är ändå en stor glädje där Jesus säger, tiden är inne, Guds rike är nära. Omvänd er och tro på budskapet. Men nu kanske lite mer fokus då på barnet som ska födas liksom. Ja. Som vi håller på att förbereda. Precis, förbereda inför det. Ja, så men hur kan vi förbereda oss inför jul nu då? Annat än att köpa julklappar och pynta och sånt. Ja, jag tror att det är som försöker att bereda plats, att Gud får liksom ta plats. Att inte hänga med i stressen, inte hänga med i allt det här som stressar inför jul, utan få ta tid att vara med Gud, kanske i stillhet. För min egen del är det stillheten, bereda plats för det. Man får det inte gratis, därför hela samhället är ju så uppstyrt av en stress och det ska du göra. Men lägga det åt sidan och bara få vara. Kanske komma till en gudstjänst på söndagen. Ja, ja, så kom hit 11:00, högmässa i Solyckans kyrka. Just då det. Kommer Fredrik berätta lite mer om det här. Och har du några bra tips om hur man faktiskt kan slappna av i julstressen, så skriv det i kommentarsfältet. Gör gärna det. Kanske hinner Fredrik läsa det innan. Mm. Om inte annat kan andra läsa det. Så välkomna hit till Solyckans kyrka. Välkomna.